Det med turnaround är alltid hög risk. Ibland blir det ingen turnaround alls och i de flesta fall står det väldigt lång tid, mycket längre tid än vad man tror. Men Electrolux är kantat av problem, de har en historik av diverse problem. De har klarat av det historiskt, men det kommer hela tiden nya utmaningar. Det är en väldigt tuff bransch helt enkelt. Det gäller att vara duktig på produktutveckling, där kanske eventuellt de är lite efter just nu enligt mig då, men det gäller att jobba vidare med det och även då marknadsföring. Och sen om tvättmaskinen och diskmaskinen går sönder, då måste man köpa en ny. Mm. Det är inget annat att välja på. Så det finns ändå hopp på sikt, även fast Q1 kommer bli lika brutalt som 2022 var. Och, nej, men alltså vd själv, Jonas Samuelsson, säger ju inte ens att det vänder i år. Nej, men han vet ungefär lika mycket om framtiden som du och jag. Inte allt så mycket. Men konsumenten kommer vara pressad. Det finns alltid ett ersättningsbehov av deras produkter och det jag tycker är intressant med Electrolux i det här läget är just att allting är nattsvart. Mm. Och kan de komma tillbaka till en historisk marginal som de har haft, jag tror historik från 2002-2004 och då har de legat på 4,5% i rörelsemarginal då, historiskt. Kan de komma upp till den nivån, nu mår det ju lite förlust i förra året 2022, kan de komma upp till en mer då normal marginal och generera kassaflöde på 4-5 miljarder som de har gjort historiskt. De har börsvärde på inte ens 40. Så den kassaflödesgenereringen som de normalt ska ha, om de kan komma upp till den, då är dagens värdering alldeles för låg. Men aktiemarknaden tror uppenbarligen inte att det kommer hända. Men aktiemarknaden brukar fungera så att när saker och ting går väldigt bra, då tror man att det kommer gå bra för evigt, värderingen blir för hög. När saker och ting går dåligt tror man att det aldrig kommer bli bättre och värderingen blir för låg. Så det är sådana här lägen man ska i alla fall titta på den här typen av bolag. Ja, men för det, jag hör vad du säger och jag har också hört att det finns lika många åsikter om Electrolux som de har kommit med vinstvarningar, så att ganska många med andra ord. Men då, uppenbarligen deras europeiska konkurrenter gör ju någonting som Electrolux inte lyckas med. Mm. Så att det, jag känner mig skeptisk. Ja, jag känner mig också skeptisk. Ja, skeptisk. men det är just att de har lyckats historiskt. De vet vad de gör. De har tillfälliga problem. Branschen har också problem. Electrolux kanske är lite mer utmanande än andra. Men med tanke på deras styrka de har visat historiskt så finns det ändå ett hopp om att det ska bli bättre. Hoppas jag på i alla fall. Men det kommer bli, 2023 kommer bli väldigt utmanande. Mm. Uffe, jag sa det att det finns lika många åsikter om Electrolux som vinstvarningar, så jag tänker jag skulle vilja få din åsikt också. Ja, men de har ju en del saker att ta tag i här och förtroendet är ju inte på ledningens sida då. De lanserade, som de sa, ett långsiktigt återköpsprogram, vilket jag tyckte var bra då, för jag då trodde jag att ja, men gör man det här i lugn och ro och så kan man liksom köpa till lågt pris och så kan det addera vinst på aktier så att säga, eller förbättra vinsten på aktier. Men så ströp man det då eftersom att kassaflödet blev väldigt svagt och det undrar man liksom hur mycket koll har man då. Och sen så har vi då de här fabriksflyttarna i USA som inte alls har blivit vad marknaden har och bolaget har förväntat sig. Så det finns saker att ta tag i Electrolux och lyckas man med de grejerna som man får till en turnaround så är det 50% upp på den aktien. Men som sagt, man har inte visat särskilt mycket hittills av det där. Så, och den försiktiga väntar väl att se om det verkligen inträffar då innan man köper. Men som sagt, det är ju absolut en turnaround-kandidat. Också spelbolaget Kindred, vinstvarning för Q4. Nu vänder det. EBITDA var ju 129 miljoner pund 2022 och de säger själva att det ska bli minst 200 i år. Så det är en enorm vinstförbättring. Och det har att göra med Nederländerna. De fick ju ingen, blev fråntagna licensen 2021. Så jämförelsetalen nu i år, två första kvartalen, kommer bli väldigt enkla då. I och med att de är uppe på banan i Nederländerna igen. De är topp tre nu, siktar på att vara etta på marknaden innan årets slut, vilket inte alls är orimligt. Och det här är ju normalt sett en kassaflödesmaskin. Så för de som gillar kassaflöden, det är inte alla som gör det. En del gillar ESG och momentum och annat. Så där. Men jag gillar kassaflöden, så jag tycker om Stillfront, tycker om Kindred. För de ska ligga på 1,5-2 miljarder i årligt kassaflöde i kronor räknat. Mm. Och då är det för billigt som det är idag. Så bra momentum i aktien.
av goda skäl tycker jag på sistone, och det här kan mycket väl fortsätta. Det tror jag det kommer i alla fall. Nu är ju andra regulatoriska förändringar också, Norge, Belgien, vad kommer det här innebära? Det är bra att fler och fler marknader regleras, det blir ordning och reda. Sen är det ju lite bråkigt på sina håll och lite stökigt, vilket är olyckligt. Inte alls bra. Men trenden mot att mer och mer blir reglerat är ju positivt för hela branschen och för Kindred också. Så det ser jag positivt på. Tänk att vi ska över till Danmark också och GN Store Nord. Jag tänker att vi börjar med en hisspitch på det här hörhjälpsbolaget. Ja, de har ju två delar. Dels hörapparaterna, de är fyra globalt, vilket är lite för litet egentligen. Sonova, svenska bolaget, är störst och bäst egentligen då. Danmark är ju duktiga på hörapparater historiskt då. Demant är ju också genom William Demant Invest största ägare faktiskt i GN Store Nord. Så det har gjort att man tror på eventuella konsolideringsmöjligheter där. Men de är av vitt skilda kulturer, lite grann som hund och katt. Så jag är lite grann skeptisk, det är inte därför man ska köpa det här, även fast det finns en uppköpsmöjlighet då. Men de har haft struligt med hörapparatslanseringen. Nu har de lanserat någonting som heter Reason Omnia. Reason är deras största hörapparatsvarumärke då. Och den lanseringen går bra. Och man har också en audio-del där de är störst i världen på headsets till call centers. I Jabra, ett väldigt stort starkt varumärke. Och det går väldigt bra till liksom enterprise-delen, fortsätter gå väldigt bra. De finns också på mot konsument. Sen gjorde man ett förvärv då, för dyrt och dålig timing. Man köpte SteelSeries som är bäst i världen på gamingutrustning. Tangentbord, möss och så vidare. Det gör de bäst. Så ett jättebra bolag, men de köpte det då. Det annonserades, om jag minns rätt, december 2021. Alltså det var i princip några dagar innan börsen toppade. Och köpte det dyrt. Och nu ska de då, i samband med Q4-rapporten här alldeles nyligen, så annonserar de en ny emission som ska beslutas om cirka en månad på årsstämman. Men det känns ju inte som ett styrkebesked. Absolut inte. Nej, man ska inte göra en ny emission nu. Men jag, olyckligtvis så äger jag aktier, så det är inget bra för mig. Men för de tittare som inte gör det, så när man gör de här nyemissionerna, vilket man ska undvika, man ser Stillfront gjorde en katastrof, Securitas gjorde en katastrof. Det här blir också katastrof faktiskt. Men om du kan komma in nu som ny aktieägare, så är det ett bra läge. För GN Store Nord är ett klassiskt danskt kvalitetsbolag. Historiskt har de växt organiskt med tvåsiffriga procenttal. Avkastning på kapitalet på 20-25%. Ett fantastiskt bolag. Och de har två starka ben att stå på. Så tittar man fram till och med 2021 så är det helt fantastiska siffror. 2022 väldigt, väldigt dåligt, men jag tror att bolaget kommer igen och då är det jättebilligt. Ingen direktavkastning, såg att de sålde in utdelning för hela året. Ja, de gör ju nyemission också, så det är ganska naturligt. Och det är det förvärvet då, som jättebra bolag, men de köpte det för dyrt, hade otur med tajmingen och så vidare.